Ja. Ja, kom upp innan vi kör till och med. Ja. C40. Electric eller recharge. Eller vad den heter. Ta bort. Styrkänsla fast. Vill du ha det? Ja, det vill du. Ja. Offroad. Nej, det tror jag inte med. Ut. Oh, en fransk bil i vägen, eller? Ja. Oh. Wow. Japp, det var den snabba. Fälla ner nedre nackstödet. Man ser ingenting. Vi ser en CMA-bil. Mm. Det är den bästa. Trean, det brukar vara ganska mycket det. Ska du ha på alls? Nej. Riktigt bra stolar, elektriska. Och detta var snafsigt, ja. Normal test track. Rådjur. Rådjur. Och de undrar vad som hände. Samma karta på båda. Okej. Okay. Summering. En bra bil. Inte superspeciell. Inte superspeciell. Lite konstig styrkänsla. Mm. Men jättebra säten. Mm. Vad kan man säga mer? Lite... Vi lyckades inte få till något snyggt i instrumenteringen där. Det var en stor svart grej. Eller en karta i mitten. Mm. Men det kanske man kan byta. Väldigt dålig bakåtsikt. Minimalt fönster. Men glastak som kompensation. En tumme upp, eller? Ja, en tumme upp. En stark tumme upp. Ja, det är en CMA-bil. De är ju bra.